Hej, jag heter Stefan fortfarande. Det här blir en repris från gårdagens läsning. Vi hade tekniska problem igår och jag hoppas att de är borta idag. Eller åtminstone lite färre av dem. Jag läser min bok Malmö som jag ser det, utgiven på Kira förlag. Kira har sagt att det inte är aktuellt med att trycka upp någon nytryck av den. Men jag vet inte, man kanske fortsätter att tjata på dem. Jag vet att ni är några som har mejlat och ringt dit. Det är bra, tack så mycket. Jag vill också tacka för att folk har swishat pengar till mig. Och vad jag ska göra med dem, det tänkte jag få gå och stötta någon arm krögare som småningom när situationen tillåter. Och det gör jag gärna i sällskap. Så är det någon som är sugen på att hänga på så skicka ett meddelande till mig. Idag blir det 3 stories. De 2 kortaste i boken och ett som är mer lite normallångt. Den första handlar om flickan Annie som numera bor i London och jag tror hon sitter och tittar. Hon sagt och så första avsnittet i alla fall. Och sen handlar det om en stackars bryggarehäst. Det andra. Den tredje handlar om skumraskaffärer på Gustav Adolfs torg. Lite hippies och sånt. Jag börjar läsa. Oj vad jag är dåligt förberedd. Vad sa jag skulle läsa först? Annie. Annies plånbok heter den. På klubben, som på min tid hette Fredmans, så var det alltid kö till toaletterna. Men å andra sidan så var det inte så långt till kanalen. Det var bara att få en stämpel på handleden av dörrvakten och korsa Regementsgatan. Där nere, där slänten går ner i kanalen, där fanns ett bra ställe för den som hade lite för mycket malt i blåsan. Annie, hon var född på 60-talet. Ett rödhårigt yrväder i svarta strumpbyxor och alldeles för stor herrskjorta i samma mörka kulör. Ett par meter halsband av plast i regnbågens alla färger rasslade i flera varv runt halsen på henne. Det röda håret stod som en eldsvåda kring ansiktet på tösen. Ett halvt kilo mascara och lika mycket rött läppstift fullbordade på bilden av en fritt tänkande ung kvinna med attityd i sina bästa år. Ja, hon var lite över 15. Hon log jämt och skrattade ofta. Hallå, är det brandkåren? Jag har tappat min plånka i kanalen förstår du, så jag skulle faktiskt behöva en dykare. Mannen i telefonen förstod inte riktigt, eller så trodde han att han hade hört fel. Vad sa du att du behövde, sa du? Annie hade blivit kissenödig och smugit ner för slänten. När hon nästa morgon torr i munnen och med en galopperande huvudvärk saknade sin plånbok så förstod hon vad som hade hänt. Den för henne livsviktiga börsen hade drattat i vattnet. När hon drog ner de svarta strumpbyxorna till knäna för att lätta på trycket. Plånkan var borta och katastrofen ett faktum. Jo, jag sa att jag har tappat min plånbok i kanalen och jag behöver en dykare. Annie upprepade sitt ärende för mannen i luren. Men han verkade inte förstå allvaret och nekade henne något som helst hjälp. Vänligt men bestämt. Efter en stunds förtvivlat bönande från den arma Annies sida så försökte mannen i telefon avbryta samtalet. Ja, men då får jag väl snacka med brandchefen då. Kan du koppla mig? Det kunde han inte. Och förresten var inte brandchefen tillgänglig idag. Men mannen kunde skriva en lapp och be chefen ringa upp henne senare om det nu var så akut. Det var väldans akut, intygade Annie. Och Malmös brandchef, han ringde faktiskt ett par dagar senare. Återigen fick Annie förklara att hon tappat plånboken i kanalen. Och återigen fick hon veta att sånt sysslar inte brandkåren med. De hade annat att göra än att leta upp plånböcker åt små flickor minsann. När övade ni sist? Frågan från tösen ställde brandchefen fullständigt.
Han täckte efter ett ögonblick för att sen sväva ut i långa förklaringar om kostnader och arbetsscheman, medan Annie oförtrutet fortsatte argumentera med honom. Efter en lång stund så gav hon sorgset upp. Hon hade spelat lite teater en gång i tiden, så hon gav honom en snyftning och tackade för sig. Men efter 10 minuter så ringde brandchefen faktiskt upp henne igen, bedövad av tösens charm och envishet. Var hade du tappat den, sa du? Det blev en stor övning. Brandkåren kom med 2 stora brandbilar. De spärrade av halva gatan. Det lades ut slangar och pumpar och en massa andra mackapärer. Ett stort gäng gubbar och 4 dykare jobbade i skift 2 och 2 nere på den grumliga kanalbotten. De stora röda bilarna stod på Regementsgatan hela eftermiddagen. Långt om länge, fram emot kvällningen, så gav sökningarna äntligen resultat. En plånbok hade hittats. Den låg begraven djupt nersjunken i bottenslammet. Att den sjunkit så djupt berodde på dess tunga innehåll. Den innehöll nämligen exakt 20 kronor i mynt. Inget annat. Det var Annies plånbok. Hej Annie, hoppas du har det bra. Och att du har med i plånkan. När jag skrev den här boken så fick jag skrivkramp mitt i alltihopa. Då kunde jag inte skriva mer. Det kom inte ett ord ur pennan. Det bara tog stopp. Så jag gick på fotboll, gick och kollade på fotboll på Sortobis en gång. Och där inne satt Jacques Weir uppe i baren och han och jag började snacka. Och han sa till mig, du Stefansson. Det är Stefan som inte kan skriva. Så låtsas att du är någon annan och skriv. Bara skriv vilket skräp som helst. Men låtsas att du är någon annan när du skriver. Så ska du säga att det lossnar, tyckte den gode Jacques. Och jag gjorde det. Och allt det här skrivande som jag gjorde då som någon annan, det blev mest trams av det. Fast det är en historia som min redaktör tyckte vi tvunget skulle ha med i boken. Och det blev den kortaste av allihopa. Den heter Mon Bijou. Och så var det historien om bryggarhästen som fick hjärtslag. Det hände sig på den tiden då stadens bryggerier distribuerade sina produkter medelst häst och tillhörande vagn. Ekipaget kom klapprande längs Mon Bijou-gatan med Folkets park i ryggen. Kusken drog in tömmarna och lät spårvagnen passera innan han korsade Bergsgatan. Vinden låg på från syd och bar med sig en doft av choklad. Hästen saktade in. Kusken manade på. Alldeles vid folkskolan så stannade öket. Den gamla märren stod stilla ett par sekunder innan hon tungt föll ihop på sidan. Hon drog en sista suck och dog. Den döde hästen drog med sig både vagn och kusk och all öl i fallet. Hela rasket la sig på tvären, tvärs över gatan. Kusken blev förtvivlad. Folk började samlas för att beskåda spektaklet. En fotpatrullerande konstapel blev ditkallad, ty ekipaget låg blockerade trafiken. Polismannen kom strax gående till olycksplatsen med andan i halsen. Detta tilldrog sig nämligen på den tiden då polismän fortfarande gick till fots, en och en. Där låg hästen med sin börda och hindrade trafiken. Och där stod en förtvivlad ölkusk och tröstade sig med en av de överlevande pilsnerdrickorna. Han oroade sig för avsked och löneavdrag. Solen sken och den unge konstapeln dirigerade om trafiken och tog därefter fram sitt block och sitt skrivdon. Men innan han började skriva rapporten så pekade han ut 5-6 bastanta pågar i folksamlingen. De blev tillsagda att med kuskens hjälp släpa iväg hela rasket med häst och allt runt hörnet. Kusken öppnade en ny bil. Efter mycket stånkande och stön så låg äntligen ekipaget runt hörnan och på Skolgatan istället. Nu först var polismannen redo att skriva rapporten. Det var nämligen så att den stackars konstapeln som skulle skriva, han kunde inte stava till Mon Bijou.
Men Skolgatan, det visste han hur han skrev. Det var den. Nästa historia handlar om två killar på Gustav som får för sig att göra en vansinnesaffär. Och vilket de delvis kommer undan med. Jag ska bara hitta det. Kapitlet heter Shit och Mitt i City. Det är lika bra jag säger det. De här två figurerna som kallas för Kaja och Krim i boken. Kaja lever tyvärr inte längre. Han gick bort 2010 i januari. Krim är undertecknad. Och varför jag kallades för Krim, det är för att det var någon snygg brottsling som hette Hansson som var efterlyst. Och vi liknade tydligen varandra, så polisen stoppade mig tre gånger samma dag. Och då hade jag några kompisar som började kalla mig för kriminella Hansson. Och det blev så slut Krim. Och det här är Kaja och Krim. Här skriver jag om mig själv i tredje person, vilket inte är lätt. Vi befinner oss på Gustav Adolfs torg. Gustav, eller torget som generationerna före mig sa. Jag tänker inte dra torgets historia här och nu. Det har så många andra gjort så bra före mig. Vi startar istället det fantastiska Malmöåret 1958. Då fick Scan bygglov för att bygga sin parkrestaurang och Gustav Adolfs torg under förutsättning att man inte påverkade trädbeståndet på torget. På platsen stod det sedan tidigare ett antal träd kring Per Albins värn på torget. Värnet var en armerad betonglåda med 1 meter tjocka väggar. Bunkern var ett av de värn i den så kallade Skånelinjen som byggdes 1939-41. Sveriges längsta försvarslinje. I anslutning till denna bunker så reste man kafébyggnaden. En brun, 16 meter lång, avlång låg byggnad i trä och stål. Med en fasad av glas och plast. Caféet sträckte sig i väst-ostlig riktning på den sydöstra delen av torget. Mellan bunkern och restaurangen fanns det ett mellanrum på knappt 1 meter. Fritt från insyn. Det dracks en hel del mellanöl på torget och det var närmare hit än till den bemannade toaletten nere i underjorden borta vid Pressbyrån. Därför stank det alltid piss kring bunkern. I östra delen av byggnaden fanns det en uteservering under ett genomskinligt tak av korrugerad plast. De fredade träden stod inne på uteserveringen och runt om bygget. De stack upp genom plasttaket. I andra änden hade Scan både en vanlig kiosk och en korvkiosk. Och utanför fick en röd Coca-Cola-automat stå i fred hela 60-talet. Vännen Arne berättar. När man plockat upp kockan ur plåtlådan och världsvarmt öppnat den på den fasta hållaren, då kände man att man bodde i en riktig storstad. Vilket jag aldrig missade att förevisa för kusinerna från landet. Hela det bruna bygget fick genom allmänhetens förslag det fyndiga namnet Mitt i City. Först några kom att kalla stället för Mitt i Afrika. Stället blev en mötesplats för de få svarta vi hade i Malmö då. De flesta var amerikanska desertörer från Vietnamkriget. Det fanns också en och annan musiker och dansare och artist, sägs det. På tal om mörkhyade män, så lär, nu är det Jacques Werup igen, så lär Jacques Werup ha skrivit någonstans att den första av sitt slag i Malmö var nattklubbspianisten Reginald Forsyth. Han kom hit 1918. Det stämmer säkert, Jack, om man räknar de fria männen. Men slavar och tillfångatagna familjer från Afrika har vi haft här långt innan dess. Jag minns att det hängde en gammal plansch från 1800-talet på Malmöhus. Där gjordes det reklam för en shop där det skulle förevisas en äkta negerfamilj från Afrika. Planschen illustrerades av en tecknad bild av en familj i bojor. Man ryser.
Tillbaks till torget. Här på torget kring dammen så samlades stans alla mods och alla hippies på 60- och 70-talet. Det var utsvängda jeans och det var batik, koreadufflar och hasch. Det var långt hår, jeansjackor och ny musik. Det var en evig jakt på att någonting skulle hända. En spelning på bongo, eller ett rus, eller rent av en flört. Här stod de och hoppades medan ungdomsåren gick. Någon på historiska institutionen i Lund skrev en uppsats om livet i mitten av 60-talet. Där skildrades haschet och människorna och några av dem intervjuades. Bland dessa experter på torget så flödade den röda libben, svart affe och marocken så gott som fritt. Same shit, different name. Polisen och samhället, de såg det inte riktigt som något problem i början. Inte än. Så de bolmande ungdomarna fick i stort sett röka sina små klumpar i fred. Röken låg tät över torget på kvällarna och det fanns de som påstår att om man minns någonting av det här så kan man inte ha varit med. En gång när jag var riktigt liten så gick jag förbi med en kompis, Bengt. Han sparkade till någonting på marken så som småpojkar gör. Trätofflan flög av honom, gjorde en snygg båge i luften och landade med en duns på plasttaket ovanför uteserveringen. Det blev till att gå hem med en toffla och hämta pappa som följde med tillbaka och snackade med personalen. Den jugoslaviska grillkocken hämtade en kvast och med hjälp av den och med gästerna som munter publik så fiskade man ner tofflan igen och alla var nöjda. Speciellt jag var nöjd som hade nöjet att påminna Bengt om hans fadäs i många, många år, varenda gång vi gick förbi. De statligt ägda Sara-bolagen tog snart över mitt i city. De byggde senare om och 1978 startade man på platsen hamburgerrestaurangen Klock. Statligt ägda Klock var som de flesta andra hamburgerrestauranger. Utom att inredningen gick i spårvagnstema. På väggarna satt det gamla spårvagnsfönster och bildade ramar kring svartvita Malmöbilder. Inramade biljetter och tidtabeller dekorerade lokalen och kompletta stolpar med plingknapp och allt gladde nostalgiker som jag. Riktigt snyggt faktiskt. I början av 80-talet så låg det inte mindre än 3 hamburgerrestauranger på Gustav Adolfs torg. Men hamburgerrestaurangerna kom till Malmö innan dess. De kom med Williams på Smedjegatan. Idag finns Indian Havelli i lokalerna. Jag minns att jag mötte Ricky Bruch på Williams en gång, när jag var grabb. Han beställde 2 av deras största hamburgare och betalade extra för att få en trave men inte mindre än 5 burgare i varje bröd. Han käkade lätt upp alltihopa och sköljde ner maten med några Coca-Cola. Jag som redan kände min 3:e tugga växa i munnen, jag fattade ingenting. Men jag var mäkta imponerad. Sen fanns det Wimpy på Södergatan. Där fick man kniv och gaffel till sina burgare. Och de var gjorda av riktigt finmalet kött och smakade papp och kockens grillkrydda. Bland de unga som stod bakom disken på Klock och hivade ut burgare så fanns det en del bekanta. Man försökte såklart flörta till sig en gratisburgare ibland. Men så det gick inte. Restaurangen hade något finurligt system som höll reda på antalet hamburgare. Pommes frites däremot, det kunde man få hur mycket som helst. Vissa dagar var det allt jag åt. Ändå var vi magra som stickor på den tiden. Men man gick såklart en del. Gågatan gick man upp och ner 100 gånger om dagen. Den var som en stor fritidsgård. Inne på Klock så stod en gång 2 unga Malmöpågar i kön en tidig höstdag 1980. Så såg de ut ungefär. Vi kan kalla dem Krim och Kaja, för det gjorde alla andra. De båda stod snällt och väntade på sin tur. Och bakom dem i kön stod 2 stycken något äldre och nyss i landstigna engelska sjömän. Sjömännen köade inte bara för burgarens skull. Nej, de hade andra ärenden också. Psst! Do you have any shit? Viskade den ene sjömannen i örat på Kaja. What?
svarade skåningen. Got some shit to smoke. Nu förstod Kaja vad engelsmännen var ute efter. De ville köpa hasch. No, svarade Kaja. Kön rörde sig framåt och Krim och Kaja fick sina big clock. Kaja gav tösen med den fåniga papphatten på huvudet en skrynklig 10 och de gick och satte sig. Krim hade knappt fått av den lilla pappkragen från sin borgare från engelsmännen objudna kom och slog sig ner vid samma bord. De var allmänt otrevliga och förklarade återigen att de ville köpa hasch. Under tiden de satt där och tuggade i sig sina borgare så fortsatte tjatet om narkotika. Både Krim och Kaja blev både arga och förnärmade. Vad fan tror de egentligen, undrar Kaja. Plötsligt reser han sig upp. Okej, you want to buy shit? I fix. Wait here. Han lämnade restaurangen och gick ut på torget. Krim följde efter. Är du inte klok? Undrade han oroligt. Var ska du få det ifrån? Fan Kaja, det här är inte roligt. De gick förbi dammen med skulpturen Öresund. Zigzackade mellan bussarna och järnrörsräckena som ska hålla eventuella passagerarköer borta från gatan. Vi går in på kyrkogården, föreslog Kaja. Vilken jävla kyrkogård? Var ser du den kyrkan? Så undrade Krim. Han visste nämligen att det var en begravningsplats och inte en kyrkogård. Trots sina unga år hade den unge mannen någorlunda koll på begreppen och lekte gärna lite historielärare. Han fortsatte predika. Det har aldrig funnits någon kyrka, inte ens ett litet kapell. Och förresten så, jävla mejs, vem bryr sig? Kom nu. De knallade in på gamla begravningsplatsen. Där plockade Kaja upp en glasspinne från marken och så nöjd ut. Han tömde därefter en tändsticksask på dess innehåll och såg sig omkring som om han letade efter något. Alldeles innanför staketet vid Färsens väg så hittade han vad han sökte. Sittandes på huk och mycket försiktigt så la han med hjälp av glasspinnen en torr bit hundbajs i sin ask. Vill de köpa shit så ska de få det, förklarade han skrattande och började gå tillbaka på torget igen. Krim följde rädd efter. Vågar vi verkligen göra det här? De är mycket större än vad vi är, tänkte han. Men Kaja hade bestämt sig. Alltså jag är lite trött på dem. De tjatar fan hål i huvudet med den där jävla skiten. Så nu ska de få. Och förresten behöver jag pengar. Väl framme vid restaurangen så tog förnuftet över. Och nu ångrade han sig och tvekade. Det verkade allt för farligt. Då var det plötsligt Krim som fick hjärnsläpp. Ge mig asken, jag gör det, sa han och såg pillemarisk ut. Han fick den lilla asken, stoppade ner den i fickan på kavajen från myrorna och gick in. De båda inte ett ont anade sjömännen satt kvar på samma plats som förut och väntade på sitt shit. Den nervösa Krim satte sig bredvid den ena av engelsmannen. Den minsta av dem för säkerhets skull. Han hade aldrig gjort något sånt här förut och in i hans förvirrade tonårshjärna så pågick förhandlingarna för fullt. Fan, de är mycket större. Ja, men jag springer fort. Men de slår ihjäl oss. Ja, men tänk på pengarna. Efter 2 sekunders noggranna överläggningar smög han upp asken ur fickan. Knackade diskret engelsmannen på låret under bordet med. 50 crowns, väste Krim. Och det kändes som på film. Han fick sin 50-lapp och asken bytte snabbt ägare under bordet. Krim och Kaja reste sig samtidigt och gick som om de vore kissenödiga mot utgången. Vid dörren så sneglade Krim bakåt över axeln och fick se de båda sjömännen gå in på Klocks toalett. För sitt inre så kunde han se hur de öppnade asken och satte den till näsan. Och med ett rungande skratt så sprang de båda vännerna nöjda och lättade ut över torget, upp på Södergatan där de försvann i folkmängden. Inne på Scania-biografen så växlade de och delade pengarna broderligt. 25 kronor var. Kvällen var räddad. Vad Kaja gjorde med sina pengar, det är det ingen som vet. Men Krim slösade som vanligt bort sina på ett par töser. De båda töserna och bajslangaren Krim, de satt i Kungsparken alldeles nere vid kanalen och kurtiserade hela kvällen.
Tills det plötsligt dök upp 2 röksugna och mycket bittra engelsmän. Nu kunde den här historien ha slutat i våldsamheter. Men de här 2 engelska gentlemännen var lyckligtvis av den fridfulla typen. Efter att ha tömt bedragarens fickor på de sista 2,50 som fanns kvar av 50-lappen, så nöjde de sig faktiskt med att kasta den livrädda ynglingen i kanalen. Då han tillfälligt bodde ute på Rosengård så var det en lång väg att gå för en dyblöt och mycket ångerfull, stinkande, frusen ung man. Jag vill bara klargöra att på inget sätt vill jag sprida någon romantik. Men historien är över 30 år gammal och värd att berättas. För mig är skillnaden visserligen marginell, men det var faktiskt bajs och inte hasch som såldes. Jag får inte se det som en liten antidrogaktion i miniformat. McDonalds i det gamla BK-huset och Burger King på hörnan vid Lilla Nygatan och så Klock på torget. 2 konkurrenter på samma torg, det blev för mycket för Klock. Sarabolagen avvecklade restaurangen och den gjordes om till kinesrestaurang i slutet av 1982. Den nya kinesen byggdes ut och byggde om. China Garden, som det nu hette, det blev aldrig någon succé. Och i oktober 1995 så rev man bygget och hela torget gjordes upp. Jag minns att det gick ganska lätt att riva restaurangen, men man hade ett fasligt show med att knacka ner den där bunkern. Idag så finns det inga synliga spår kvar av varken Mitt i City, Klock eller China Garden. Inte ens Pressbyrån fick stå kvar. Där stod alltid någon och väntade på någon. Och där klev töserna från Limhamn av 41. Allt är borta. Stan har byggt en ny pressbyrå som man kan gå in i. Och ett nytt Kinahak. Och det är väl det här våra barn och barnbarn får skapa sina egna minnen. Nu hoppas jag att tekniken fungerar. Idag är det ingen direktsändning. Så, men nästan. Imorgon, torsdag den 23 klockan 19 så läser jag igen. Och då blir det ingen repris. Då blir det nya kapitel och nya bravader. Tvätta händerna och ta hand om er. Tack för att ni orkar titta.